Regeringen säger nej till att lämna ut fyra män som Turkiet har krävt att få utlämnade, skriver TT. Detta sedan högsta domstolen kommit fram till att männen inte kan lämnas ut. De fyra är mellan 26 och 68 år och har enligt Turkiet kopplingar till den så kallade Gülen-rörelsen som landet betraktar som en terrororganisation. Samtliga finns med på den lista Turkiet upprättat över personer landet vill se utlämnade för att säga ja till Sveriges NATO-ansökan. Begäran om utlämning kom dock 2019 och 2020, långt före den svenska NATO-processen inleddes, skriver TT. Om högsta domstolen säger nej till en utlämning kan regeringen inte ändra beslutet.